Okej, vi kan spela Tekken 7. Har ni spelat Tekken förut, är det sopa? Nej. Ja, men ta Björn, du vet vilken du måste göra. Nej, jag vet inte. Berätta någon gång, det här blir råbra. Vad är det här? Ja. Take my fish. Då är du Björn, du valde en björn. Ja. Du greppar ju mig tidigare. Vi kan vara vad nu? Kan du... Oj! Du är helt galen. Oj, vad gjorde det där? Det var jättesnyggt, men åt fel håll. Ja. Jag trycker ju bakåt, men skyddar mig för det. Varför är du en björn som tycker om att slå? Varför kan jag inte besvara mig? Backa, backa! Jag backar! Ah, jag vet hur man hoppar! Ja! Bra! Aha. Alltså Björn, du är så störande. Du gör samma move hela tiden. Hej, sluta sparka på någon som ligger! Nej. Så kramar jag den andra. Det är som heter Lars. Lars Hur jävla tändigt är Lars? Det där ser ju ut som Donald Trumps fru. Ja! Faktiskt. Man blir ju svett då här. Men alltså betyder det just att jag vann dig? Ja, du spöar mig nog. Nej! Åh jävlar. Vad var det där? Va? Va? Gjorde jag bara någon... Sluta styla, Lars. Varför gjorde du det där? Varför Märta så... Perfekt! Jag förstår inte vad som händer! Inte heller! Jag är jättebra på det! Rematch! Åh jävlar, okej, du är bra på det här, du behöver inte. Nej, men nej, jag kan aldrig spela här. Lars-gubben för det, den är ju ny. Jag är inte spelat Tekken 7, den första gången. Vad gör jag? Wow! Rock i facen! Ja. Rock i facen! Hej, varför funkar det inte? Du ska få spel! Det är jämnt! Kom igen, Märta! Nej! Fasen! Förlåt om de försöker jobba här. Hej hörni, nu är det färdigt. Du måste, och sen nu. Så, puff! Nej, men vad är det här nu då? Sparka, huvud! Nej, va? Vad hände? Vad är det? Det vill komma igen nu då. Åh oh, ja. Oh, nej ja. Vem? Okej, okay, jag antar. Jag kan se vem som vem. Kom igen. Varför? Dina ben är så här 30 meter långa. Det är inte så jättekorta heller. Just så där. Jag sparkar mig i pungen. Kom då. Kom då. Aj. Du känner dig som McGregor. Kanta mot vinnare. Jag är musen. Är en vänta heter det. Burn, bitch! Ja, ja. Ser du det här? En annan perfekt. Nu kommer jag få däng av krippen. Jag kommer sura fallet. Du är nog i strulen, hör du Björka. Ja, jag kommer få så mycket däng. Det läskigaste med den här plattformen är att man tror att The Vacuous Rom kommer dit upp när som helst. Vad händer? Kom igen nu, Björn! Ja, jag får däng, Reve! Snyggt, snyggt. Nu jävlar! Du sparkar kjalen av honom! Det var så bra! Det var det bästa hittills! Kom lite kombos va? Jag klarar inte mig! Nej! Klippa! Sjuk ner! Sjuk ner bara!
Jag märkte att om man, alltså man måste ha ljud, alltså man måste själv ha ljud. För jag var alltid bäst när jag skrek själv. Jag vet inte om jag distraherar den andra att den blir... Kanske att vi blev lite döva. Ja, men jag vann så det är värt det. Jag märkte att det spelar ingen roll vad jag gör. Jag klarar inte av att spela. Jag lärde mig att våld är inte ett bra sätt att lösa konflikter på. Jag skulle hellre spela ett spel där man kanske får visa kärlek. Märta är bäst. Rådande extremist. Björn har nog ett lager av de spelarna också. Ja, ta på dig mer. Vi börjar nästa vecka. Jajamän, tecken 7.